På rekordtid så har en ung musiker från Halland slagit igenom. Han har lagt ut sin låt Båten Anna på nätet. Och utan vare sig skivkontrakt eller video så har den spritts blixtsnabbt. Jag känner båt, hon heter Anna, Anna heter hon. Det här kommer bli årets stora sommarplåga och det beror på att det är så stark refräng. Man kan inte få den ur huvudet. Från arbetslös datanörd som levde på existensminimum till framgångsrik och efterfrågad artist på bara en månad. Hur är det möjligt? Jag frågar 21-åriga Halmstadskillen Jonas Altberg. Under artistnamnet Basshunter så har han slagit igenom med dunder och brak med diskolåten Båten Anna. Internet kan jag nog säga att har varit till min största fördel. La ut den på hemsidan, folk laddade ner den, den spred sig, folket önskade den på webbradiokanaler, de spelade den, folket önskade den på dansgolvet. Så med andra ord så är det folket som har valt sin sommarlåt. Jonas, som fortfarande bor hemma hos mamma och pappa, har nu blivit med skivkontrakt och i pojkrummet filar han nu på nya låtar till en kommande platta. Och framgångarna har kommit som en överraskning även för resten av familjen. Jag är full av beundran för hans envishet. Och just att vi har väl haft våra tveksamheter i hela det här projektet från början. Men i höstas så sa Jonas så här, snälla sluta tjata på mig med arbetsförmedling och plugg och allting. Jag fixar inte den och ge mig chansen. Kan jag få den här chansen? Händer det ingenting under våren så lägger jag ner det. Jag är innerligt glad och tacksam att vi kom överens om att ge dig den chansen. Men vägen till framgång för Jonas Altberg har inte varit alldeles enkel. Han lider av funktionshindret Tourettes syndrom med tics och koncentrationssvårigheter som följd. Och under skoltiden blev han mobbad. Men Jonas har följande råd att ge till andra ungdomar med funktionshinder. Problemet med folk som har funktionshinder är att de inte är öppna med det. Att hålla det inom sig och se det som ett hinder, det är det sämsta man kan göra. För det gjorde jag under hela min uppväxt. Och det förstörde väldigt mycket för mig under den perioden. Det är bättre att acceptera att det är en del av sig själv. Att vara öppna mot sin omgivning så att de får en rätt bild av en. Och se det inte som ett hinder utan se det som en möjlighet att växa det starkare. För det gjorde jag. Kan du ta dig an det så kan du besegra världen. För det är ungefär så jag känner mig. Ingen kan slå våran.